Det är fjärde advent. Förväntan inför han som ska komma är på topp. Maria får höra de här orden när hon får veta att hon ska bli mor till frälsaren. Hedarna som blev bland de första att få höra nyheten att frälsaren hade kommit fick höra de här orden. Var inte rädd. Var inte rädd, det är temat för predikan idag. Julberättelsen om Jesus Kristus som blev människa handlar om kärlek i handling. Han har kommit. Sen sänder han oss. Han går med oss. Möta rädslan. Han går med oss in i rädslan, ut ur rädslan. Och på den vägen så säger han, följ mig och gör som jag. Och så får vi se hur Guds rike växer. Guds rike växer i människor, inuti människan, men också i praktiken runt om i världen genom att omständigheter, situationer ställs till rätta så som enligt hans vilja de ska vara. Människor över hela världen går nu in i den här jultiden. Man förbereder sig. Miljoner och åter miljoner människor över hela världen som har sagt, jag lämnar mitt liv till honom, till frälsaren. Han är min herre. Över hela världen, hans stora gränslösa församling, Kristi kropp. Han är huvudet. Och just därför att det hänger ihop på det sättet, därför att du och jag är delar utav detta, så är församlingen, hans gränslösa församling, världens hopp. Därför att vi hänger ihop, vi är ett i gemenskapen genom den helige ande. Så är det. Det här är en predikan om Jesus, om hans kärlek, om församlingen som världens hopp, om dig och mig, tack vare Jesus, i en orolig tid. Vi ska läsa ett inledande bibelord, 1 Johannes 3 kapitel, 16-18. Genom att Jesus gav sitt liv för oss har vi lärt känna kärleken. Också vi är skyldiga att ge vårt liv för bröderna. Om någon som har vad han behöver här i världen ser sin broder lida nöd men stänger sitt hjärta för honom, hur kan då Guds kärlek förbli i honom? Mina barn, låt oss inte älska med tomma ord utan med handling och sanning. Jag har tre punkter i den här predikan som du kan lägga på minnet. Jag kommer att påminna om dem utefter vägen, men ändå. Drivkraft, perspektiv och uppdrag. Drivkraft som Guds kärlek. Och vad är alternativet till det? Perspektiv som i Guds perspektiv. Och vad har vi för alternativ? De där följer på varandra. Drivkraft ger perspektiv. Och så rama in det i det stora uppdraget. Det där uppdraget, Guds stora mission. Det som kommer från innan tiden började räknas. Sen in i, som vi säger i Bibeln, första Mosebok, uppenbarelsen, sen bortom där tiden inte spelar någon roll längre. Så här någonstans, var nu vi är på den tidsskalan, där är vi. Där har vi vårt lilla, inte oviktiga, men ändå vårt uppdrag, vår tid. Det är där vi är nu. Drivkraften då. Låt oss läsa ett bibelord till. Jesus blev utmanad. Han fick frågan, vilket är det viktigaste budet i Bibeln, i lagen? Och så sa han, viktigast är detta. Hör Israel, Herren vår Gud, är den enda Herren. Och du ska älska Herren, din Gud, av hela ditt hjärta, av hela din själ, av hela ditt förstånd, av hela din kraft. Sen kommer detta. Du ska älska din nästa som dig själv.
Något större bud än dessa finns inte. Kärlek. Jag tänker, är det nu något svårare? Är väl kanske inte heller möjligt att komma på, eller? Hur skulle det vara möjligt överhuvudtaget detta? Jo, det är ju det. Han älskar oss först. Han kommer till oss. Han tar alla de viktiga stegen. Det är en annan predikan, men det nya livet som föds in i oss. Där ligger grunden. Förlåtelsen. Vi är accepterade. Vi får en trygghet därför att han ger oss den. Han blir vår trygghet. Ett hopp som inte är av denna världen. Hans kärlek till mig blir min drivkraft. Som öppnar nya perspektiv på vad som är möjligt i hans verklighet. Och så ser plötsligt det svåra möjligt ut. Och det omöjliga får faktiskt ett skimmer av hopp över sig. Med drivkraft och Guds perspektiv. Låt mig ta ett exempel som är välkänt i vår församling. Östra Kongo. Panzisjukhuset och Dr. Mukwege. Vi vet att han står mitt i våldet. Han behandlar människor utsatta för ett våld som vi inte kan fantisera oss till. Och så får och själv utsatt för mordförsök och mycket annat. Hur orkar en människa? Hur orkar du, fick han frågan. Jag svarar hat. När hatet ökar, då svarar jag med mer kärlek. Visst är det intressant när det kommer från någon som har prövat i verklighet i praktik. Och han är inte ensam. Runt om honom finns mängder med troende människor. Guds församling finns där. Vi var några som var på besök i augusti och så tyckte vi oss höra något nytt som vi inte hade hört förut. En stor mängd pastorer och ledare som står upp och säger, nog nu. Vi måste också bryta tystnaden. Vi måste också våga gå ut ur offerrollen. Vi kan inte låta Mukwege stå så ensam. Och det är klart, om det sker, tusentals kyrkor, miljontals kristna som det faktiskt är situationen där, då kan ju freden komma. Då finns det hopp om en fredlig förändring utan mer blod och mer våld. På riktigt, eller hur? Guds församling är hoppet om en förändring i fred. Då kan fattigdomens förbannelse som har hållit det folket fångna så länge faktiskt brytas. Och de förutsättningar som de har i sitt land att bygga ett fantastiskt samhälle av välstånd och rikedom som får bli till välsignelse för andra och som vi kanske bara kan drömma om då. Tänk att få åka på semester till Kongo. Förutsättningarna finns där. Jag kom tillbaka därifrån. Jag var på nytt besök nu för ett par veckor sedan. Kom tillbaka precis för en vecka sedan. Och jag spanade lite grann. Den där gnistan som vi tyckte oss se. Det nya vi hörde. Har det hänt någonting mer? Blir det något av det? Och jag tycker jag ser det. För man förbereder sig. Vad betyder det i praktiken att bryta tystnaden? Hur gör vi det tillsammans? Hur blir vi en stark röst? När de gör det så utsätter de sig för livsfara, sina närmastes trygghet och säkerhet. Och vet ni vad? Då kommer uppdraget till oss. Att vi också är beredda att bryta tystnaden för deras skull, därför att vi hänger ihop. Syskon, medmänniskor. Att stå upp för det som är rätt, handla, älska i handling och sanning. Att övervinna rädsla, det onda med det goda. Att både be, Fader vår, tillkommer ditt rike och sen handla så att det faktiskt sker i verkligheten. Det hänger ihop. Om en del i kroppen lider, så lider alla. Vad är det tydligaste alternativa drivkraften idag, skulle ni säga, till kärlek? Jag skulle vilja säga att det är rädsla idag. Den sprider sig som en löpeld. Den sprider sig så fort. Perspektiven och våra resonemang och motivationer
ändras över en natt. Rädslan griper om sig. Det finns inte ett fredat hörn i det trygga folkhemmet, så att säga. Attackerna i Paris för en månad sedan. Noterade ni hur fort det gick att från ett fokus på att flyktingarna hade ett behov av skydd och ett rätt till skydd, till att de blev ett hot mot vår trygghet och vår upplevelse av säkerhet. Det är skillnad, och det blir skillnad beroende på om vi drivs av kärlek eller av rädsla, som jag skulle vilja ställa emot varandra idag. Samma val som våra systrar och bröder har att göra runt om i världen när de på ett mycket konkret sätt står mot våld, utnyttjande, förtryck av olika slag. Vår bibel, den har gott om exempel på rädsla. Eller kanske snarare, hur hanterar man rädsla? De här hjältarna i bibeln som vi möter, som har vuxit upp, fick med oss i söndagsskolan, och vi läser om dem om igen. Vi tänker på vilka fantastiska saker de fick vara med om, vilken inspiration. Men samtidigt, alltså för oss vanliga, känner jag, det är lite ouppnåeligt, eller? Men börja där de börjar. Där utmaningen kom till dem, där budskapet kom, där de fick möta ängeln, eller hur det nu kom till dem. Då var de inte kaxiga, då var de inte stora. Låt mig slippa, skicka någon annan. Guds svar då till dem är samma svar som man har till oss idag. Gå i den styrka du har. Var inte rädd, jag går med dig. Jag ska bistå och jag ska hjälpa dig. Och deras svar då kan få bli vår inspiration, en modell för oss. Hur svarar vi? Hur väljer vi att svara? På ditt ord går jag. Ske din vilja, inte min. Mose, Gideon, Jesu lärjungar, Jesus själv inför Getsemane, i Getsemane. Rädsla är normalt. Vi strävar efter trygghet. Vårt samhälle är mycket inriktat på nöje, på njutning, och av det följer att man måste försvara, man måste bygga skyddssystem, man måste hantera risker, hoten mot en sån livsstil. Behovet av trygghet och kontroll, det bara ökar där, men det är en återvändsgränd, för det blir aldrig svaret riktigt på det som vi behöver djupast inne. Men mötet med honom, när han blir tydlig för oss på insidan, det blir svaret. Tänk på Mose, han fick den här enorma utmaningen. Jag vill, sa Gud, jag vill att du befriar mitt folk Israel ur fångenskapen och slaveriet i Egypten. Okej. Det var inte så att Mose tänkte, yes, här är det perfekta nästa karriärklivet, liksom. Och Gud gav honom inte alla fakta på bordet och liksom, vad säger du Mose? Är du med på det här? Nej, vad svarar Gud? Jag är. Han uppenbarade sig istället. Jag är för Mose. Och så blir han tryggheten. Förväntan hamnar på vad Gud kan, vilka lösningar han kan ge och förse med. Han blir källan till själva modet som du och jag behöver för att möta rädslan. Det som vi ser omkring oss, det vi möter av förändring. Det som vi inte är trygga med och vana vid idag. Men just där och då så sprängs våra gränser. Vår trygghetszon utökas därför att han är vår trygghet och fasta klippa. Och den här fruktan måste ge med sig. Perspektiv. Vad har vi att välja på? Ja, Guds perspektiv som säger att Gud har koll. Han har redan segrat. Och han kommer att föra allting till seger. Eller ett mänskligt perspektiv.
där omständigheterna är svåra. Vi kan inte påverka så mycket. Vi är kanske mer offer och utsatta för ett spel som vi inte kan riktigt leva med i. Guds perspektiv säger, det råder kaos visst, men Gud har kontroll. Det är inte så att han ser på flyktingströmmen och kaoset i världen och så liksom kliar sig. Det där tänkte inte jag ta på. Vad gör vi nu? Från före tid och bortom tid. Visst, hatet breder ut sig, säger Guds perspektiv. Men Jesus har redan vunnit seger över det onda. Och med det goda vinner vi över det onda. Låt oss gräva lite mer som exempel i det här med förändringarna vi ser i vårt samhälle med flyktingströmmarna. Vi ser rädsla, vi ser hot, vi ser hat, vi ser mörker. Ibland dolt, mer eller mindre skickligt bakom förnuftiga resonemang, argument. Men samtidigt i kontrast så ser vi människor som reser sig, som agerar, som möter individen, människan. Som gör skillnad i glädje, i kreativitet, gör nya saker, improviserar för all del på sätt som vi inte är vana vid. Gud unnar oss naturligtvis trygghet och säkerhet, men inte till priset av att vi tummar på de här kärleksbuden. Vi kommer på den vägen. Med kärleken som drivkraft och Guds perspektiv i hans uppdrag att hamna i situationer där vi får välja att ta större risker. Men också genom att älska med allt vi har så betyder det ju vår tid, våra argumentationer, vår mentala kapacitet, vår intelligens, nya lösningar, kreativitet, prioriteringar. Ja, det är en situation som kräver det av oss. Det är så. Men var inte rädd. Det är lätt att tappa fokus. Det är lätt att blanda ihop och förväxla de som flyr från ett hot med de som utgör hotet. De som har rätt till vårt skydd med de som vi behöver skydda oss emot. Det är viktigt att veta om vi tänker efter. Påverkar vi vår omgivning eller blir vi påverkade? Leder vi genom det vi säger och det vi gör eller låter vi oss ledas? Förändringen av vårt samhälle är här. Det är så. Vi har att acceptera, vi har att arbeta i det. Det är så med vår församling också. Den har också förändrats över de sista åren. Enligt samma förtecken, det är nya människor i vårt land, i vår församling. Det gör ju att vi får göra saker på ett annat sätt. Kanske vi känner lite oro, vi är inte riktigt redo. Hur ska det här? Det går inte som vanligt. Men är vi redo? I kärlek och med Guds perspektiv möta detta. Och jag tror den utmaning som vi oroar oss över i vårt land idag. Det går att möta den. Det går att vända till välsignelse för vårt land. För nästa generationer som kommer efter oss. Uppdraget. Nu har vi pratat om drivkraft och perspektiv. Det här uppdraget. Vi ska läsa ett bibelord till. Så här formulerade Jesus sitt uppdrag när han började sin tjänst. Han hämtade det från Jesaja. Herrens ande är över mig. Ty han har smort mig till att frambära ett glädjebud till de fattiga. Han har sänt mig att förkunna befrielse för de fångna och syn för de blinda. Att ge de förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Hans uppdrag, vi som efterföljare och lärjungar, går in i samma uppdrag. Han talade om att Guds rike nu var nära. Och det är ett rike naturligtvis på insidan, men det är lika mycket ett rike på riktigt. Det du har gjort mot en av dessa mina minsta, det har du gjort mot mig. Att se Jesus i människorna runt omkring oss.
Med exemplen från Kongo och flyktingsituationen så vill jag visa också att det där som vi kallar vårt missionsuppdrag, det har ju förändrats. Från att ha varit ett sändande av människor långt bort, en särskild kallelse kanske, att vittna om Jesus ord och handling, till att vara ett uppdrag långt borta och här hemma och på vägen samtidigt tillsammans med dem. Får vi arbeta, vi alla samtidigt. Vi hänger ihop, hans kropp, han som huvud. Så kan förvirring bli till fokusering. En längtan kan väckas i oss efter handling. Handling som när många gör den, samma drivkraft och perspektiv och uppdrag, då förändras tillvaron, omständigheterna, församlingen som en oas, som ljus i mörkret. Och när vi tar våra individuella steg i den här riktningen i vår vardag, då måste ju mörkret ge vika. Och när vi är många som gör det, då blir det förändring. Leder vi eller låter vi oss ledas? Påverkar vi? Eller påverkas vi? Och jag tänker att det råder en situation idag som vi har inte sett något liknande förut. Och då är det naturligt, då måste vi göra saker på ett annorlunda sätt. På ett sätt som vi inte är vana. Vi måste hitta nya lösningar för att få de resultat som behövs. Det gör också att det blir ett element av test. Det är en prövning. Det är svårt. Men det är inte fel. Men vi ska vara medvetna om att vi prövas. Att vi har något att stå fast vid och stå upp för. Vi kämpar inte mot människor. Vi kämpar inte i egen kraft. Vi kämpar inte för egna syften. Vi är inte lämnade ensamma, vi är inte utan skydd, vi är inte utan vapen. Och till sist så vill jag att du ska lyssna noga. Kan blunda om du lyssnar bättre så. Hämta nu styrka hos Herren av hans oerhörda kraft. Ta på er Guds rustning så att ni kan hålla stånd mot djävulens lömska angrepp. Ty det är inte mot varelser av kött och blod vi har att kämpa, utan mot härskarna, mot makterna, mot herrarna över denna mörkrets värld, mot ondskans andekrafter i himlarymderna. Ta därför på er Guds rustning så ni kan göra motstånd på den onda dagen och stå upprätt efter att ha fullgjort allt. Stå alltså fasta. Spänn på er sanningen som bälte och klä er i rättfärdighetens pansar. Och sätt som skor på era fötter villigheten att gå ut med budskapet om fred. Håll ständigt trons sköld framför er. Med den ska ni få den ondes alla brinnande pilar att slockna. Och grip frälsningens hjälm och andens svärd som är Guds ord. Gör det under åkallan och bön och be i er ande varje stund. Därför ska ni hålla er vakna och aldrig tröttna i er bön för alla de heliga. Den tid vi lever i är en fantastisk tid att handla och göra skillnad, att älska med handling och sanning. Det är en fantastisk tid för Guds församling därför att han har gått före, han har kommit. Var inte rädd. Amen.